Tjena Jan. Ja. Det var ett tag sedan. Hej Roger. Tack för att du kommer till Danmark. Klart man kommer till Danmark för att titta på Apimondia. Ja. Ja, och det är hyggligt. Ja. Ja. Du har din maskin här. Ja. Olika inventationer och även där ute och såna grejer. Ja, vi har varit så heldige att få den in 2 steder. Den är också med i konkurrensen om att bli den bästa innovation. Det vet vi inte om vi vinner. Men vi har fått lov att utställa. Ja, och det är dejligt. Och här står vi sammen med svenskar och norrmän. Det är så hyggligt. Ja. Jag förmodar att intresset har varit stort. Den har varit överväldigande, vill jag säga. Det är många som syns det är mycket nytänkande. Ja. Men det känner du ju. Jajamän. Stämmer jag i. Ja. Du har den lille här och du har den lille där ute. Ja. Men det räcker ju att visa den och sen förklara. Det, ja. Alltså, det är ju den här lille där. Någon tror ju bara det är en demo som är lavet mindre. Men den passar ju 140 kilo honning per timme. Det kan du se, 140. 140? Ja. Med tanke på den som jag har, den storebror. Den är ju uppe i 300-400 kilo. Ja. Du hinner inte mata den. Nej, du kan inte så fort som den pressar. Nej, det är riktigt. Så att det är inte där problemet är. Nej, maskinen kan gott, men männen han duer inte. Så är det ju. Men det är hyggligt, och man får en riktigt god honning. Ja. Der var en dame her, som havde været vant til at slynge sin honning. Og så i år, så havde hun en bekendt, som købte den her. Nej, hun havde ikke købt den. Ja. Så hun slyngede halvdelen af sin honning, og så fik hun lov at låne den og pressede den anden halvdel. Og så sagde hun, jeg skal aldrig mere slynge. Det smagte så meget bedre. Så mycket bättre, ja. Ja, simpelthen. Så det er det, man får ud af at presse sin honning. Rigtig god smag, rigtig god kvalitet honning. Ja. Og honningkunderne, de vil elske det. Ja, men det är bra att det är intresse för den. Både utanför Skandinavien och i Skandinavien. Ja, ved du hvad, der har lige været en, han ville lave video til England, Storbritannien, og jeg er blevet filmet af en australer, som sender ud på YouTube, Facebook, eller hvad ved jeg. Og jeg skal lige ned om lidt og tale med nogen fra New Zealand. Det er lige gået op for mig på den her messe, at New Zealandsk Manuka-honning, det er lige så svært at få ud af tavlerne som lynghonning. Den er som junghonning, kanskje du? Ja, nemlig. Ja. Og det døjer de meget med. Ja, det skal de da ikke. Det er så nemt her. De startede jo med lynghonning op hos dig. Ja, jamen. Og det var ikke noget